ens lankan hit, ens lankan dit. Men inte ner i diket, nej. Vem kommer här? Är det inte Milo som har letat rätt på mig? Du ska inte bli orolig, Milo. Jag är inte så tokig som det såg ut. Bara glad att jag slapp ut. Hur kan det komma sig egentligen? Han stack ju mig med sprutan. Nå, Chang. Hur har du vakat över Tintin? Jo, jag höll mig gömd i rummet intill. Och där bytte jag ut giftet i flaskan mot saltvatten. Jag tog med mig giftet hit och så preparerade jag mitt Chirakos dolk och pistol. Efter Tintin nu. Jag ska nog hinna ifatt honom. Det är han. Det är han. Inom skotthåll. Jag hade kunnat svära på att den var laddad. Men jag har dolken kvar. Ah! Aj! Vad var det där? Ah, min dolk. Bara en tunn plåtkniv. Men de här nävarna. Det är inga tunna plåtgrejer inte. Det var gott med lite mat, Milo. Men nu har vi varit ute hela dagen. Så vi ska väl gå hem till herr Wang. Nej. Vad är det där för någonting? Man tror inte sina ögon. De har redan fått upp en efterlysning av mig. Med bild och allt på vägen. 5000 yen i belöning. Det var värst. Men då är det väl bäst att sno på om jag ska ut ur stan. Nej, Milo. Har du sett? Japanerna bevakar stadsporten. Jag kan inte komma förbi dem. Hur ska jag komma ut ur stan? Det är du som är efterlyst av japanerna, va? Göm er fort i mina tomma vattentunnor. Ja, hallå, ja. Har de hittat honom än? Leta vidare då för tusan. Har han verkligen kommit ut genom stadsporten? Vi är utanför stan. Då ska han inte behöva konka på oss längre. Tack. Tack ska du ha. Du har räddat livet på mig. Det ska jag aldrig glömma. Ja, ingenting att tacka för. Det är bara självklart. Min bror är rikschaufförare och du försvarar ju honom mot en gemen utlänning. Jaså. Vilken hygglig prick, Milo. Ja, jag såg nog att du slickade handen på honom. Men, där gick ju den där Tintin som hindrade mig häromdagen. Vad gör han här ute på vägen i kineskläder? Konstigt. Hade jag sett honom tidigare så hade jag inte missat tillfället att ta hämnd.